Formler, vede, come from form, formula, på engelska formula. Jag kan läsa helt enkelt vad det står i er bok. Så det står så här. En formel beskriver ett samband. Ofta skrivs en formel med en variabel i det vänstra ledet och ett algebraiskt uttryck i det högra ledet. Ja, ibland så skriver man a är lika med basen gånger höjden dividerat med 2. Och då har man beskrivit en formel som ni känner igen kanske. A är lika med basen gånger höjden dividerat med 2. Vad är det? Orientell rektangel. Den här som de säger. Alltså en variabel i det vänstra ledet och algebraiskt uttryck. Det här är algebraiskt uttryck i det högra ledet. Ska vi titta lite kanske närmare vad det handlar om. I er bok så har ni den här. Många företag tar betalt för att arbeta med en fast kostnad och en rörlig kostnad. Alltså en fast kostnad och rörlig kostnad. Så konsult A har den här offerten då. B, konsult B, har den här offerten också. Kostnaden, K kronor, är att anlita konsulterna i X timmar kan beskrivas med en formel. Så för konsult A har man fasta kostnader plus rörliga kostnader. Så 250 gånger X, därför det per timme. I konsult B, det börjar man lite billigare. 200 bara kronor plus. Men det blir jättedyrt per timme. Och då när ni blir eget företagare som behöver offerter och sådana service. Eller ni ska ge räkning eller offer till era kunder. Så det är jätteviktigt att ni måste jämföra med era konkurrent. Därför att annars, till exempel här kan jag se det redan att någonstans det blir B är billigare än A. Men det beror på hur många timmar vill man köpa. Så är det. Okej. Så är det här nu då. Ett exempel som ni ser där. Kostnaden för att hyra en flyttbil så där. Består av en fast kostnad på 100 kronor per din. Och en rörlig kostnad på 40 kronor per mil. Som bilen körs. Beräkna kostnaden att hyra bilen ett dygn och köra 16 mil. Så kostnaderna. Jag oftast börjar med den här egentligen. Skriv en formel för kostnaden. K kronor om bilen hyrs i ett dygn och kör 6 mil. Jag brukar börja egentligen med B. Så kanske vi kan prova det också. Vi kan börja med B. Så B. Kostnaderna, K, är lika med fasta kostnader, det är 700 istället. Och det ska betala 40 per mil. Där har du. När jag är klart med den så gör jag med kostnaderna för 16 mil. Plus 40 gånger 16. 16, 32, 64. Så har vi 640 där. Prioriteringsregel. 640. 32, 32, 640. Så har vi kostnaderna, totalkostnaderna. För att köra 16 mil är det. Vad blir det? 1000. 340 kronor då. Vi får se om vi har några exempel till. Nej, det är uppgifterna. Så slutar jag där.